Tjena Marcus och välkomna till The Wonder Challenge. Så jag challengear mig själv att klara varje mainline 2D Mario-spel innan Mario Wonder kommer ut. Och just nu har vi praktiskt taget bara New Super Mario Bros. U kvar. Och jag vet vad ni tänker, Super Mario Maker 2 då, vad hände med det? Och det är inte riktigt canon, det är med att de bara slängde ihop en story. Men vi kan köra det någon gång, men jag tror inte vi kommer hinna innan Wonder tyvärr. Det är bara 4 dagar från och med att jag spelar in detta tills Wonder kommer ut. Men som vanligt så kommer vi obviously köra med ett bingo. Och det här bingot är faktiskt det lättaste bingot någonsin. Allting från förra bingot är bara kvar, för de här spelen är så lika att jag kan lika gärna hålla kvar allting. Däremot har jag tagit bort Bowser och bytt ut han mot en Koopa istället, bara för att det är lättare att slå sig på en Koopa. Och inte nog med det, vi fick så lite dödsfall för ungen så vi fick knappt snurra hjulet. Så istället för att sänka hjulsnurrsdelen, så istället gör vi att misstagen nu räknas varje gång jag tar skada, inte varje gång jag dör. Förutom det så har vi obviously också kvar hjulet som ska rullas varje 10:e misstag. Ja, vi drar upp den till 10 nu igen, för jag tror att vi kommer få många misstag ifall vi inte räknar dödsfall och istället bara räknar när jag tar skada. Så vi drar upp den till 10 igen, för annars kommer jag rulla hjulet hela tiden. Och vi har inte jättemycket saker kvar för hjulet, det är bara 19 grejer kvar för hjulet nu. Men ja, det är dags att köra igång New Super Mario Bros. U. Och nu är vi inne i spelet och jag har faktiskt lagt till en timer nu. Så vi tar och börjar, let's go! Och den timern är jättefin, den ibland hoppar över sekunder och sånt. Men den håller sig rätt i alla fall. Which controller will you play with? Fan, vi kör gamepad. Varför inte? Begin story mode, yes. Nu jävlar. Och här är vi då på Peach kalas igen. Vänta, var det vi exakt på Peach kalas förra året med? Och nu sprängs det istället. Det är Bowser som håller på att skjuta kanoner ur sitt luftskepp. Och alla andra smås luftskepp, I guess. Och han har en jättestor arm. Kommer den plocka... Ja, ah, okej. Okay, jag tror den ska plocka upp hela fortet. Den plockar upp endast Peach, eller? Nej, den slår bara ner oss. Och plockar upp oss? Wait. Så Peach behöver inte räddas. Är det vi som ska räddas där? Oh my god. Alla klänningar. Och nu så tar de slottet, eller? De håller bara på att attackera slottet. Oj, men... Jaha. Okej. Varför tar de inte henne bara? Det... Det är hela storyn. Att de bara står vid hennes slott. När de åker därifrån, eller? Okej, och nu är det... Alla de här bossarna är de här små bossarna som man ska möta egentligen. Acorn Plains. Dags att börja. Så vår plan just nu är att köra ettan, tvåan. Och tvåan har en secret exit i den. Ja, de dansar fortfarande. Ja, det är klart de gör. Tänk att säga att det här är det senaste Mariot. Om man räknar bort Mario Maker. Alltså det senaste liksom... Ja, riktiga standalone Mario-spel liksom. På hemkonsol. Eller på allt, I guess. Jag tror inte det finns något annat Mario på något annat heller. Aj, jag kunde inte hoppa den åt min input! Och oj, just det. Det betyder att jag måste... det räknas som ett dödsfall. Och jag skyller på spelet också. Det kan kryssa den rutan. Vänta. Skyller ifrån sig på spelet så. Och så tar vi och åker hit bort och här. Och jag tänker att vi bara speedrunnar skiten alltså. Jag tänker att det här är, det är lugnt. Det var några som skrev faktiskt här att det är synd att vi tar genvägar och sånt. Och jag håller helt med, men det är så svårt att ha... alltså det är så svårt att komma överens och common ground vad man ska göra där. Så jag tänker vi kör de här med shortcuts och sånt. Och i framtiden så hade vi kunnat göra 100%iga runs i så fall. Med bingo och allting också i så fall. För att jag tyckte det här bingo-grejen var skitkul. Så jag har ingenting emot att göra mer av det. Men just den här när vi måste hinna innan. Det är liksom en challenge att vi ska gå igenom de här spelen snabbt liksom. Då känns det som att vi borde definitivt ta... bästa vägen, om man säger så. Så okej, så den här banan ska det finnas en secret exit på tydligen. Vilket inte...
Var den där? Jag tyckte det såg ut som ett ställe jag kunde gå in där. Jag är ganska säker på att man kunde gå in där. Men jag måste höja ljudet lite. Jag är ganska säker på att man kunde gå in där. Och jag är ganska säker på att jag kommer misslyckas med att räkna vissa misstag också. Och det här kommer jag ihåg. Så mycket. Det är så awkward grej. Vad är det som händer? Varför skulle de röra sig så? Alltså vi är ju i en grotta. Jag hade förstått ifall det föll ner. Typ sådär. Fast väldigt konstig animation flyger ner. Men just att det roterar känns lite knasigt. Men det är nice att se allting i HD. Men jag tror inte det är full HD heller. Jag tror det här är en ganska shit HD faktiskt. Men det här är väl det spelet där man kan bli stor, I guess. Ja, ah, Fireflower. Oh, vi har antagit det, så vi kan kryssa den faktiskt. Fireflower. Vad var det jag tog skada av när jag tog skada förut? Förmodligen kunde ni kryssa det också, men jag missade det så att... vi ska se. Kolla, så där. Så där har det aldrig hänt i en grotta. Fan, vi slutar hålla på sådär bara ju. Oh, wait. Här borde man kunna... Eller? Det gick, men jättelångt efteråt. Fan, vad weird. Okej. Okay. Wee! Alltså, jag fattar det, men min logiska hjärna bryts av det där, så det... Wow! Jag kanske borde vara lite försiktig med vad jag gör. Nu är det bara nudda en fiende och det räknas. Okej, är det någonting secret här? Oh, okej, kan vi kryssa den? Let's go. Nice. Men tack, man kanske kan hoppa upp där. Just det, vi kan faktiskt använda knappen för att göra en sån där. Oh my god. Fan vad bra. Man behöver inte göra så här. Vänta, går det? Det går fortfarande. Ja, okej. Nu är du Mario Maker-controller. Klara första banan. Första försöket. Level på första försök. Let's go. Men vi tog inte secret exit. Hur kan fuck det finnas en secret exit där? Oh shit. Bowser är sur på oss nu. Ja, oh, hon har tagit... Eller han har tagit över slottet nu. Så storyn fortsätter under tiden. Alltså jag har spelat där förut, by the way, ifall ni undrar. Men det var länge sedan. Det var så länge sedan. Oh, jag måste faktiskt kolla. Oh my god. Det var aslätt att kolla, men jag visste inte att jag skulle. Men jag tror att jag har en i alla fall. Jag tror att den här inte. Let's go. Oh wait. Jag var tvungen att veta vilken. Okej, den. Fan! Fan, de smiskar den. Så där kan man inte göra. Inte smiska den. Tilted tunnel. Jag tror det är direkt i början. Vänta. Jag tror att det är här. Eller inte. Fast nu kom den randomly. Va? Jävla weird grej. Okej, vi ska hitta en secret exit här. Jag vet inte, jag tror inte man kan gå in i snea sådana faktiskt. Jag ska vara ärlig. Varför är alla sådana snea? Det kanske är en gång här. Nähä. Bara coins, okej. Okay. Här uppe kanske finns någonting. Jag tror inte det är någon av dem heller. Jag tror inte man kan gå ner i en pipe som är sned. Alltså. Här nere är ett väldigt suspekt hål. Jag gillar inte riktigt det hålet. Det kan vara... Här kanske... Eller? Också väldigt weird ställe att ha det på då. Hmm. Ah, okej. Okay. Ja, där tog jag ju skada av en sån. Två dödsfall, jag har inte ens dött den. Oh, okej. Okay. Här har vi den. Här har vi den. Nu kommer den. Eller? Jaha. Det här är också en sån här som är så här. Du ska gå tillbaka till samma ställe där du kom ifrån. Okej. Okay. Jag har redan 12 liv. Börja med 12 liv, det kan jag inte gjort. Just det här Okej. Jag är glad över att vi satte den till 10. Där nere kan det vara. Oh my god. Okej, okay, vi tog en sån. Vilket betyder att vi får klicka den. Här måste det vara. Jävlar snabbt man kan gå upp. Okej.
Här är det definitivt. Guys, we have found it. Okej, det är lugnt. I guess. Nej! Nej, det är... Oh my god, mitt fysiksinne knäcker min hjärna. Nej, va? Vad vill du med det? Ska jag hoppa här? Ja! Okej. Okay. Då jävlar. Let's go! Wait. En one-up? Hade det förra spelet tid? Nej, eller var det Super Mario World som inte hade tid? Jag måste testa varenda pipe. Vänta, det kanske är här? Nej. 35 sekunder. Vidare. Oh my god, skojar du med det? Verkligen sista sekund alltså. Eller vad? Men vänta, vad? Vet du heller någonting? Då måste det typ vara här eller? Eller what? En skur... det borde väl räknas som en misstag, yes. Men vadå? Ljuger de eller? Det ska finnas en secret exit på det där. Nej, vi får... testa igen då, guess. Kan det vara här? Fast vi ska inte ta pipen. Vi ska bara hoppa ner. Där finns en coin. Nej. Det make ju ingen sens där. Är den där korrekt ens alltså? Någon special sån här grej? Det är ju för svårt det där. Det där kan ju inte vara så eller? Här finns faktiskt en sån här kanske. Här nere kanske? Nej. Måste det vara någonting här nere eller? Är det så här jättekryptiskt eller? Det här kommer ta 1000 år om vi ska köra hela vägen. Nej, jag måste kolla upp. Det här kommer ta typ timmar verkligen om vi går den vanliga vägen. Let's get started. You'll need Wii U game system. Wii U disk for new Super Mario Bros. Alltså, ja, jag vill inte börja så långt bak att jag måste köpa spelet. Jag har redan spelet. Jag vill börja därifrån. Secret exit. Nej! Oh my god, jag hittade bokstavligen alla jävla secrets förutom specifikt en. Okej, kolla på detta. Okej, så här, där den här åker upp så här. Här är secret exiten. Men den är inte här. Den här lilla klon här upp. Den är till för att du ska hoppa ännu högre upp här. Vilket jag försökte göra, fast på den andra rampen. Alltså bokstavligen den här rampen försökte jag göra det på. Oh my god, secret i en secret. Så det... Oh my god. Helt sjukt. Wait, jag måste se om det finns någonting här. För det finns ju tusentals secrets här i hela spelet. Det är secrets efter secrets efter secrets efter secrets hela tiden. Helt sinnessjukt ju. Och jag är ledsen att jag var tvungen att kolla upp det. Men ja, vi hade literally suttit här i säkert 3 timmar längre om jag inte kollade upp det. Så jag hade inte ens haft tid att spela in den här videon. Så ja. Det är typ 3 timmar totalt jag har. Så nu tar vi en liten regnbågsväg över hit. Och det här är Acorn. Vet du, det här är Blooper Secret Lair. Det här har inte någonting med någonting att göra. Det är bara... Det är Bloopers egna bana. What? Weird. Vad är det här? Nej, jag hatar bloopers. Varför har de varit kvar i spelet? Har vi bloopers med? Nej, jag vet inte. Wow! Jag borde egentligen vara på nedre delen, kände jag. Vad är det här? Typ lava eller någonting? Nej, det är bara... Oh, det är bara... Den blåser, men den blåser inte. Weird, okej. Okay. Det här. Wow, den du är jävla bluffig jävel alltså. Jag behöver inte köra en secret exit på den här, guess. Det här var ganska kul bana, väldigt unik. Nice bana.
Det här är typ en bana jag hade kunnat göra. Okej, det är den där uppe jag ska in. Au, jag glömde av att de betedde sig likadant som innan. Fan. Ja, då får vi ta och klicka den där. Oh. Okej. Okay. Alltså jag ångrar mig att jag sa att det här var en bra bana. Jag gillar inte när den går uppåt så här. Åh, oh, men det är lugnt. Fan, det var inte... Oj, oh, han är när han dör. Jajamensan. Och så mål. Det var en easy squeezy. Ja. Ja. Kolla, en easy squeezy. Nice miljö och allting. Jävlar. Okej, okay, okej. Okay. Hälften av vägen till en snurr. Vi har inte dött någon gång egentligen nu. Så det hade stått noll på den där om vi inte räknade ens skada liksom. Då fortsätter vi vår resa till... Soda Jungle. Soda Jungle. What the hell? Vad fan är det för jävla ställe? Vad är det här för jävla konstig väg? Den går ju hur långt som helst. Vi gör en hel roadtrip nu. Hela jorden runt, hur fan. Jävlar. Miiverse. Har inte det stängt ner? Postar jag till Miiverse nu? Vad fan gjorde jag? Nu kommer jag springa i 100 år. Det är bara... Sit back and relax, alltså. Den banan som var där bak så faktiskt är cool ut. Roadtrip över hela jävla världen. Och nu är vi inne Soda Jungle. Vänta, är inte det där lava? Är det soda? Alltså, typ Pepsi. Vad händer nu? Varför? Okej, okay, ja, jag skulle bara se världen först. Okej, okay, så det här är Soda Jungle 1. Ja, då börjar vi här då. Jag har ingen aning vilken värld detta är. Det står inte. Men det är den här låten. Oh, allting är större. Det är precis som Super Mario Bros 3. Den banan som vi inte fick köra bara för att... Ja. Just det, man kunde bara göra så en gång. Det var nära att jag slog till den. Stor pipe. De kan inte hoppa när de dansar. De typ sparkar så att man... Jag älskar att gombasarna faktiskt smäller till 2 gombas. För det betyder att de är gjorda av gombas. Alltså större gombas är gjorda av mindre gombas. Jävla weird. Den här bara var nice. Nej, det. Den ger lite samma känsla som Super Mario Bros 3. Och det är inte direkt svårt heller. Det känns som att jag ville göra det. Ja, oh, så det är så den ska fungera. Och så åker den ner ytterligare steg. Och så tar den exakt dem. Fan vad cool. Ja, ah, jag behöver inte ha den här ändå, tror jag inte. Aj! Vänta, har vi duttat den? Det har vi den. Ja. Men vänta, jag log ju dock. Så. Okej, okay. 30 minuter in och vi har bara kört 3 banor. Det är ganska illa. Jag trodde det här skulle ta lika lång tid. Jag till och med satte misstagsgrejen på 20 och 40 misstag istället för 50 och 100. Men jag börjar bli nyfiken nu på att vi kanske kommer få mycket mer än 40 misstag. Yes. Hej Toad! Oh, this is terrible! Some weirdo stole a bunch of my stuff. And he's so fast, you'll never catch him. Mario, you gotta help me. Sluta snacka, Toad. Min röst överlever. Då kan jag hjälpa dig. Inte Nabbit, hallå. Bort med dig. En bild på Nabbit istället nu. Istället för en Toad. Det är Nabbit som är viktig. This was all time double favorite stuff. And I may never see it again. Mario! I leave it in your hands. I'm gonna head back. Oh, I almost forgot. Pipes are a surefire answer when you're in a rush. Sluta snacka, Toad. Dra. Gå iväg. Hur fan. Oh. Okej, okay, då tar vi den här jäveln. Alltså, den är för lätt.
Det enda som lurar mig nu är att det känns som att jag hade nästan råkat ta den bara för att det är den man kollar på. Men det är den du kollar på som du inte vill ha. Okej, nu ska vi se här då. Soda Angle 1, 2, 3 och sen Fortress. Okej, så vi... Vad är det här då? Är det här... Det är tvåan. Och det här är trean. Ja, man kan välja, I guess. Men kör vi trean så får vi det här huset också. Vi tar den. Nej, inte de här! Jag hatar dem. Jag hatar dem i hela mitt hjärta. Åh, oh, just det. Man kunde bara göra sådär en gång. Det är lur... Åh, oh, nej. Fan. Jag måste bara vara patient med den här. De är okej, det är bara... Jag måste bara vänta liksom. Vad är det där för block? What the hell? Vad är det för block den är? Yes! Yes! Fan vad du är långsam. Kan jag dö racet? Och du... Ah, okej. Okay. Hälften av banan är inte byggd än liksom. Nej, jag... Fan alltså. Dang it, jag till. Det här typ irriterar mig lite att det är olika storlekar. Det är coolt, men det är också typ irriterar mig lite. Gå tillbaks. Jag orkar inte med dig. Okej, jag måste ner här. Gå förbi det här, I guess. Och sen också gå upp här. Fan, du är så långsam. Där finns det... Aj, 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 igen. Fan. Okej då. 9, vi ska snart skrulla hjulet. Okej, vi fick den här banan i alla fall. Inga dödsfall än så länge. Vi borde typ counta båda två, I guess. För det hade varit kul att se hur många dödsfall man har. Men vi hade kunnat räkna hjulet på den nu. Oh well. Nu får det vara som det är. Vi ska inte rulla hjulet än i alla fall. Den är på 9. Ska jag bara plocka dem liksom? Jag hoppas de åker ganska långsamt. Nej! Det studsar för fan! Okej, ge mig. De studsar alltid en gång. Okej. Det visste jag inte! De studsar två gånger! De studsar en gång på en plattform. Så är det. Oh my god. Okej, nu. Det där, jag tror jag valde mer såna än de andra. 4 såna, en sån. Åh, så det är så många one-ups man får. Ja, men det här, alltså jag har 31 one-ups redan. Jag har 31 liv. Skillnaden med att det var första Mario, alltså är helt sinnessjukt. Snake Block Tower. Varför är de så stora? Och vad är det med soda att göra? Undrar jag fortfarande. Åh, nej! My god. Varför... Electro... Electrobus heter han? Jag är inte osäker. Oh. Det där ljudet låter som att det inte riktigt är klart. Ska det inte fortsätta längre, eller? Det är bara... Typ. Men liksom sluta vitt i allting och sen fortsätter. Det är så långsamt. Jag hatar Snake Block. Yes. Oh my god, det här är en annan vi ska gå nu. Ja, ah, det är till den. Tack. Wow, okej, nu får du... Jag får ta ikapp med den här nu. Och så öppnades någonting där uppe. Vänta, det är inte secret exit vi ska köpa den här, va? Jag hoppas inte det. Jag tror inte det. En acorn suit. Jag gillar faktiskt inte den här suiten så mycket. Jag tycker inte den beter sig så jag vill att den ska bete sig. Alltså just det här att du flyger upp i luften värsta snabbt efter att du använder den. Det är någonting jag inte gillar med den här riktigt. Den är nice för att det är en bra power-up liksom. Men det är någonting jag inte gillar med hur den beter sig.
Jävlar. Du är sådär jävla närkare. Vi behöver inte göra det. My god. Jag kör safe här nu. Eller så safe man kan göra medan man är mitt i ett jävla hav av eld och skit. I guess att jag ska så. Okej. Nu tar vi det här fort. Det här kan vara första försöket. Men första försöket på bossen är också dö inte helt enkelt. Så det kan vara boss första försök här. Han gjorde ingenting. Eller har nu. Tog så lång tid att jag tänkte att han inte gjorde det. Det är bara en boom boom eller? Det är en stor boom boom. Ah okej. Sånt faller. Ah. What? Han börjar hoppa igen. Ska inte han börja rulla och sånt? Okej. Okay. Han rullar inte. I så fall är det boss första. Boss första försöket. Let's go. Secret exit har vi också tagit. Koopa kanske vi har. Jag är osäker på den. Nu ska vi in i något ställe. Vad gör Bowser nu då? Vad har han i haken nu? Ja, oh, vänta, det är Kamek som håller på att förvandla slottet till ett sockervaddslott. Nice. Ja, men då så. Det blir gott och härligt. Vill du spara? Ja. Okej, så om vi går in här. Då är det ett spökhus här. Och det här spökhuset är där vi ska ha en secret exit. Så här. Fan, vad konstigt det här ser ut. På vänster sida ser det målat ut. På höger sida ser det bara skräck ut. Men den här ska ha en secret exit. Jag har ingen aning vad den här secret exiten är. Jag kollar bara upp det om jag verkligen inte lyckas hitta det. I guess är väl regeln nu. Okej. Jag antar att det här är liksom lobbyfloret. Och går vi in i någon av de här dörrarna så kommer vi komma till något ställe som tar oss upp dit. Helt enkelt. Vi tar en dörr här då. Och... Så min gissning är att det är ett litet minigame. Och sen kommer vi ut dit igen. Förhoppningsvis högre upp. Fan vad de vill slåss den här jävla. Ja, är det dig? Gick ju ganska bra att köra speedrun. Och nu kommer vi ut på samma ställe. Okej, så den dörren som vi inte tar vi till vänster. Det gick inte. Tar vi till vänster igen. Ännu mer vänster. Ja, vi skulle snurra hjulet. Dang it, jag glömde av. Vänta. Okej, så det är dags att snurra hjulet. Let's go, nu ska vi se hur det går. Snälla, allt är bra. Inte starta någon konsol. Nej. Oh my god. Okej. Jag tror vi sparar det innan. Jag kommer behöva göra om den banan. Här har vi alla mina spel. Då ska vi se, öppnar vi spelet igen. Okej, vi slutar här. Så I guess att vi kan bara kan gå in i spökhuset igen. Det är inte så farligt. Eller det är inte alls farligt faktiskt. Och vi kan ta den här dörren igen bara. Fast vänta, vi vill ta den här först. Den där åker upp istället. Okej. Varje gång vi hoppar av så åker den ner. Aha. Man kan göra det ljust med den här Yoshin. Den glänser så fin här. Åh, den puttar undan spöken också. Okej. Det är nice. Let's go. Nej, Yoshin tar vi med oss alltså. Okej, så nu är vi... Är vi på de tre övers nu? Nej, där är övers. Vänta, kan det här käka dem? Nej, okej, jag tror inte det. Eller? Jo! Det kan käka spöken! Då är det nog den vi ska ha för att komma upp dit alltså. Vi ska bara käka spöken upp dit. Det tror jag definitivt. Okej, vi testar den här dörren. Den har vi inte varit igen.
Hello, en till. Wow, går de att käka? Ät råttorna. Ät råttorna. Nice. Jävla gott råttor, alltså hela middagen är serverad. Här inne finns secret exit. Jag kan känna på mig att secret exit är här inne. Jag vet inte vart där inne, men någonstans där inne är den. Då kommer vi ut i den. Om vi går in i den, det går inte. Okej, så det är definitivt. Alltså vi ska antingen mata den här Yoshin så att den blir stor så att vi kan flyga upp till övervåningen. Eller ska vi vara här inne? Där uppe finns en dörr. Okej. Ta min livrädd då. Oh. Vi kan ta med Yoshin dit, eller? Va? Aha. Vi kan ta med Yoshin dit. Det var jag inte beredd på. Okej, då är vi på övervåningen. De coins som springer iväg från mig. Ja, så finns ju en secret in här, eller? Nej. Eller? Jo. Jajamensan. Hoppas det är secret exit. Tänk om vi får den första. Det känns som att de secret exitsna i det här spelet är väldigt mycket mer secret än vad de andra är. Där är en exit i alla fall. Där är en coin. Här är ingenting. Det går inte ut där. Okej. Okay. 34 liv. Är vi ännu högre upp nu? Nej, vi kommer ut tillsammans. Okej, okay, så det var det special door liksom. Special snowflake door liksom. Vi ser upp då. Bara coins. Kan jag hoppa upp på den här kanske? Då testar vi den här då. Här har vi en dörr som man faller ner på. Kan man komma upp här då? Eller komma upp här? Nice. Ät. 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 Nej. Ät. Ät. Kan du också äta? Nej. Ät. Ät. Okej, det var ett. Oh my god. Den bara flög ner direkt. Oh my god. Ät. Ät. Dö. Och ät. Fan, jag kan inte äta dem nu bara för att jag är odödlig. Man kan inte äta dem med odödlig. Hanna. Det kan finnas en secret där inne också, I guess. Längs med väggen eller någonting. Jag tror inte det här var secreten. Huh. Vad har den Yoshi med att göra ifrån? Nej, exakt. Det var inte secreten. Så vi måste in i den igen. Det finns inte fler secrets. Jag litade riktigt på de här nu för att det finns ju secrets i secrets. Fan, man kan inte lita på någonting. Någonstans i väggen här kanske. Oh my god. Och här är vi ute. My god. Where is the secret, man? Vi har snart redan kört en timme. Och vi har kört typ 5 banor. Alltså det här går inte bra. Där uppe finns ju typ någon secret, eller? Den här. Nej. Oh my god. Andra sidan. Oh my god, nej. Nej! Skojar du mig? Fick den mig bara för det? Du, men jag ser en grej där uppe. Någonstans här finns det en väg upp dit. Eller kan jag lägga undan den och bara... Ja! Oh my god, okej. Okay. Det här måste ju vara den. Men nu har jag inte den. Oj! Det var en sån. Okej. Okay. Okej. Nu. Här är det. Let's go. Okej. Okay. Där har vi secreten. Det är fortfarande mängder av banor kvar alltså. Jävlar.
Man kan inte köra det här spelet lika fort. Det är även secrets att ta lång tid. Fan. Åh, en vine. Nice. 2 timmar speltid, den kanske fan... Ja, oh, just det. Spökhus. Och snart 20 misstag också. Har jag sjukt med musiken? Jag vet inte om jag har det. Vad är det här för jävla bara? Soda Jungle fortfarande? Hallå? Ah, nej, det här är det special bana för det här. Ah, it's like Fight of the Para Beetles. Oh. Jävlar vad stor han är. Han är för tung. Han gillar inte det. Oh, one up. Nice. Vi har ju bara 45 liv, så jag menar, behöver lite mer. Det här var typ livsfarligt. Så jävla stora är de. Vänta, kommer de till slut komma upp eller? Nej, de åker ner till den. För de här åker till slut upp liksom. Nu ska vi upp hit. Nice. Lite plattform att stå på är alltid nice. Eller sätta sina skills liksom. Vad är det där? Nu får den fan ge sig. Det är mega bullet bill. Holy crap. Oh my god. Oh my god, så mycket bullet bills. Upp. Upp. Okej. Okay. Helvete, vad stor de är. Jävlar. Okej, okay, jag vill inte ner nu fortfarande. Okej, okay, jag är här. Det är lugnt. Oh my god. Där kunde vi fått bullet bill faktiskt. För det är kategori, inte specifik. Man kan inte komma över den. Synd. Okej. Okay. Ah, det där var en easy ban i alla fall. Så där, nice. Save. Save. Och så Merlin Monroe Clouds är detta. Merlin Monroe Clouds 1. Okay. Då kör vi. Kolla, jag kan spela detta helt blindfold. Jag bara kollar neråt istället. Jag ser ju inte spelet just nu. Fan! Det var inte bra att kolla ner, vet du. Det var inte bra att kolla på gamepaden. Vad fan är det här? Yes. Yes, I will take that. Se, se, se! Vad är de här hela? L-I-I-I-C. Bort med. Bort med, bort med. Bra, bort med, bort med. Bra. Wow, det var nära. Jävlar. Wow. De är ju arga på en. Alltså de där flyg-swirlsen. Ah. Wow. Oh, den åt min input. Den åt min input. Jag kunde inte hoppa. Nu sjunger jag faktiskt med. Nu sjunger jag med. Fan.
Jag hade inte tid att kryssa i den just nu, men jag borde ha tid, så då kommer jag göra mitt bästa. Det är lite läskigt, faktiskt. Påminner lite om en Mario Maker-bana. Jag skulle ha kommit över, tror jag. Okej, sjunger mig musiken. Vänta, är det så här välja väg igen? Vilken är det här? Det där är trean. 1, 2 och 3. Wait, vilken är det här? Det där är tvåan. Nej, wait, vi har ju till och med fått den här. Vi tar den här. These baby Yoshis are hungry for panels. When I blow the whistle, bring one baby Yoshi of each color over here. Då vill jag ta den här först, så att det garanterat inte blir en... Ja, men jag råkar ta en blå. Okej. Okay. Ah. Oj. Nej, fan, jag vill inte kasta iväg. Jag vill ta den. Här. Sådär. Let's go! You won 2 stycken sådana där. Nice. Okej, jag vet inte vilken som är bäst, men det känns som att den här är bättre. Av någon anledning bara. Det är instinkt. Ren instinkt. En sån där var länge sedan såg. Vad är det här? Det här är ju Fall Guys ju, med de här plattformarna. Den här börjar faktiskt. Varför får han en timer? Eller har han får liksom typ ett hjärta eller någonting ifall. Eller ett one-up eller någonting. Wow, vad nära. Jävlar, här banan känns som att man kan speedrunna ganska roligt faktiskt. Det är inte så himla svåra grejer. Allting går efter liksom fysik och sånt. Det är nice liksom. Enkelt, nice, hoppar över allting. Och nice och liksom... Oh my god! Den saven! De här gillar jag inte. Hur fan? De där gillar jag inte heller. Åh, så var det precis vid målet. 15 misstag. Fortfarande 0 dödsfall, eller? Hej! Han gjorde en egen röst. Jag vet inte ens... Behöver inte ens göra rösten själv. Han gjorde den egen. Tack. Men varför? You completed a course in 100 seconds or less. Do you want to write a 2-word summary of this course and post it to viewers? Ja, jag vet, det vill jag. The Miiverse service has ended. Miiverse and any software features that make use of Miiverse are now unavailable. Thank you for using this service. Nu kan ingen... i hela världen får veta att jag klarar den här banan på 100 sekunder eller mindre. De får inte ens veta hur lång tid det tog. De får bara veta att ja, att det var under 100 sekunder eller precis 100 sekunder. Eller de får inte veta det, menar jag. För att jag kan inte posta det för att Nintendo har lagt ner servrarna. Okej, då är det Castle då. Castle? Åh, oh, nice. Ge mig då! Vad fan? Okej då, skitsamma. Jag behöver inte den ändå. Här känns jag kanske hitta mig till typ en sån här någonting. Skitsamma. Jag vill ta kål på den här även. Åh, nej, att jag tog skada av honom! Nej, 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 nej. I don't wanna... Åh, jag tog skada av honom. Nej! Okej, så ni kan kryssa honom. För han finns på brädet. Åh, vad dryg han var. Jag måste typ döda honom. Sådär. Okej, och så tar vi den där grejen som är... Nej. Nej. Åh, där var den. Där det. En stjärna. Det var nice faktiskt. Tack.
Nu kan du dö. Ni med. Dö fan. Nej. Okej, nu kan jag kryssa den med. Fan vad störande. Första dödsfallet, what the hell? Ja, jag fick bingo! Let's go! Bingo! Nej, hur? Skojar de eller? Jag var ju för fan på honom. Jag kommer dö igen, tror jag. Oh my god! Gud, det där var inte ett bra, inte en bra show av talang liksom. Okej, hoppas den här var inne bättre. Det ser ut så, ja. Ja, men den där var clean. Det där var en bra show av talang. Där har vi Acorn-suten. Alltså skojar du mig, kan du fan? Alltså vad gör han? Han är ju helt odödlig. Alltså, fan. Va? Okej. Det var en weird game. Va, hur fan ska jag upp här? Ja, det är nog menat att jag ska walljumpa, eller? Menar jag ska göra sådär? Nej, det kan det inte vara. What the hell är det menar att jag ska göra? Det är väl mer att jag kan ta mig upp någonstans. Ja, jag måste ha acorn-suten, I guess. Eller att det går sig utan, men det kommer vara omöjligt. Det går sig utan, men det kommer vara omöjligt. Wow! Ja, här fanns en secret också. Fan, vad secret är det? Det här kan vi stå igenom. Jag hatar den där snubben. Wow. Okej, det här. Nu ska han få smak på sin egen jävla medicin. Kom hit då. Oh my god, yes. Han kan ju fan inte dö. Nice. Nu är den uppe i 20. Okej, let's go. Snälla, någonting bra. Ej! Ta bort 5 misstag. Och notera nu att när vi väl kommer upp till 20, det hjulet har vi redan rullat. Så det är upp till 30 vi ska nu. Så det där är skitbra. Det ger mig mycket mer tid. Slipper rulla hjulet. Och nu är det boss. Första försöket är boss, eller? Jag har antagit första försök, men... Okej, vad är det här? Alltså, är han mitt i? Vad fan så fick jag direkt den? Okej. Dö, för fan. Och stå inte mitt i mig, jävel. Jävlar vad han trollar. Han trollar med mig. Nej, okej. Jävla kamik alltså. Varför jobbar han för Bowser? Fattar du det? Berätta varför. Ja, där är sockervaddet. Vi är snart där ändå, alltså. Åh, jävla vilken sockervadd det blir nu. Jag tror de har gjort lite fel med sockervaddet. Okej, det verkar som att hon vill ha hjälp. Så jag tänker att vi tar hjälp av henne. Men först... en smoothie. Tack. Tack och tack. Okej, nu ligger vi plus igen. Tack. Tack. Nej, jag råkar ta en. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ta den. Oh my god. Ta den. Yes.
Wow, jag missar allt det. Det är typ imponerande i sig att jag missar allt det. Jävlar vad jag tog. Och bara två sådana. Fem liv. Vi är uppe i 51 liv. 51 liv. Oh my god, vi borde ha haft en grej på bingobrädet som var mer än 20 liv eller någonting sånt här. Jag tror det är nu vi sitter om Secret Exit. Ja, ah, exakt. Det är Ghost Houset som alltid har en Secret Exit. Jag hatar Ghost Houses. Fy fan. Vänta, 20 misstag kom vi faktiskt upp i, så den ska faktiskt kryssas dock. Okej. Okay. Det är någonting skumt med det rummet. Och det är någonting skumt med det här rummet. Här kan vi toppa upp. Ja, ah, det fanns inte ens en väg där. Okej. Okej. Nu är vi ett rum som snurrar. Jag visste att det ska snurra. Jag var helt säker på det. Vad händer om vi snurrar vidare? Ah, okej. Okay. De ville att vi skulle snurra vidare. Och de här spökena... Varför ser han ut som att han har godis i munnen? Det är spöket som är det. Han ser värsta nöjd ut av godis som händer. Vad händer om vi åker bort från den här? Okej, okay, jag vågar inte testa det nu. Okej, okay, så nu... nu är den låst. Ja, så nu kan vi komma till en annan. Aha. Men där kan vi inte gå ner. Jo. Det kan vi inte alls. Okej. Okay. Kommer vi gå upp hit kan vi gå vidare då. Det kan vi. Okej. Okej. Vi kan gå dit, men vi kan inte gå... Okej. Okay. Det känns som att vi borde studsat upp till andra sidan där, typ. Där känner jag igen. Vad är det där? Hallå? Så där kan vi fan inte hålla på. Jaha! Vad finns där borta? Jag är lite nyfiken. Och jag vet ju att vi ska ta en secret exit, så... Det är lika bra att leta efter secret exit direkt. Ingenting här eller? Nej, okej. Okay. Det här rummet är safe. Vi har deklarerat det här rummet safe. Då kommer jag ut här. Och nu har vi allting ändrats här eller? Japp. Yep. Kan vi komma in nu? Nej, kan vi hoppa upp där? Kan vi hoppa upp där? Kan vi hoppa upp här? Nej, okej. Okay. Jag kan bara ta den här vägen. Jag tror att exiten är på vänster sida av det här rummet. Och att vi skulle ta springen och dra dit. Det är min tanke just nu. Den kändes som att det var pengar bara för att vi skulle in här. Men så var det inte, nej. Obviously. Okej. Okay. Sluta! Vad gör den? Nej, så fick jag inte varför det. Fy fan, vilken dryg jävel. Okej, okay, jag vill ta den här då. Tack och lov. Finns det någonting här? Det ser inte ut att finnas någonting här. Oj, jag råkar faktiskt gå in här. Jag tänkte springa till annars. Råk klicka upp. Men ja, jag tror inte det fanns någonting där. Nu kan man gå ner. Men kan man gå tillbaka nu också? Det kan man. Så vad händer om jag går in i den här nu? Okej, okay, den finns inte längre. Vad händer om jag springer in i väggen här nu? Det går inte heller. Vad fanns där? En ditåt-skylt. Okej. Okay. Kommer jag springa ännu längre hit? Där har vi den springen igen. Undrar om vi kan ta den springen. Lägga den typ här. Suts upp oss här. Som exakt som jag tänkte. Och här uppe måste det finnas någonting då. Ja! Den tror jag är secret exiten. Precis där jag trodde att den var. Jag hoppas det. Då kanske det är första gången vi får en secret exit först. Alltså på första försöket. Det är ganska cool. Vad finns här inne? Så. Let's go. Och den säger att vi ska in hit. Så I guess att vi ska in här. Oh. Men där fanns en sån. Den finns bara på mainvägen, eller? Eller kanske inte måste finnas. Inte mainväg. Inte mainväg. Kom igen.
Kom igen, det var en bra secret. Hallå, det måste vara en secret. Måste vara en secret. Come on. Det var ett annat så här slott-design typ. Jag tror det är en secret. Det måste vara en secret. This way. Sa han this way? Det är... en secret. Let's go secret på första försöket. Oh my god. För mycket brain i den här hjärnan. Direkt till nästa spökhus. Är det rätt ens? Eller är det ett castle? Ja, det är ett castle. Ja. Det är den vi ska ta. Ja, vi har fortfarande en del banor kvar alltså. Okej, då ska vi se. Nu är det här banan. Nu börjar man känna igen låtarna här. För att de är från Mario Maker nu. Eller, de är... åh, fan. De är inte från Mario Maker. De är ju härifrån. Men det är de... alltså, spelet är lite... spelar sig literally ut exakt som Mario Maker med Alloy. Oh my god! Oh my god! Jag hatar den där... Okej. En till alltså. Oh, den här banan kommer jag ihåg. Jag kommer också ihåg att jag inte gillar den här banan. Au! Nej, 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 nej! Oh my god! Gud, skojar de eller? Jag är redan uppe i 19 nu igen. Det är tur att jag fick extra liv på den här. Okej, nu är vi här. Nej, men skojar du vi? Okej. Okej, så om han dunkar måste jag hoppa. Okej, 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 det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt för att det fanns ingenting där i. Den kan jag inte nå. Okej, exit nu eller? Åh, men inte du! Och inte, inte du heller. Det tar vi ut. Oh my god, okej. Okay. Men alla bossar var första försöket dock, alltså... praktiskt taget ingen boss utan första försöken. Vi har bara dött en enda gång i den här runnen. Så vi hade haft ett här. Ifall vi inte körde på den där. Fast nu är det en sån här Jigglypuff här. Eller inte Jigglypuff, men du vet. En Jiggy. Eller en... ni förstår, en sån mini-boss-snubbe som finns på... det är typ Ludvig eller den här snubben. Okej, okay, du ska flyga. Oh my god, hur vet jag vem som är rätt? I don't know. Är du rätt? Nej. Är du rätt? Är du rätt? Ja, men skojar, men du kan inte hoppa så att du är jävla idiot, jävel. Nej, men! Vi literally tänkte exakt likadant varenda gång. Jag är ganska säker på att jag sa skojar mig där, by the way. Eller jag är inte helt säker, men jag är typ helt säker. Om jag inte har gjort det under hela matchen blir jag väldigt, väldigt chockerad. Gå ut mot mig. Va? Jag kunde inte rädda mig. Okej, nu kunde jag ta han direkt där. Okej, men så fort han blir klar här, då ska jag inte... han kommer hoppa direkt, så jag vill inte hoppa... ah, han kommer åka upp. Nej, men skojar du med eller? Skojar du med eller? Hur ska jag veta vilken som är... vilken? Han är vilken. Jag kommer dö på den här, tror jag. Vänta, jag dog sist. Två dödsfall har jag åtminstone nu. Okej, nu då. Let's go! Oh my god. Precis på hörde. Jag tror att jag hade dött ifall jag åkt ner här. Precis, hörni. Och jag wigglade dit också. Det var inte så att jag landade där bara randomly, utan jag faktiskt upptäckte att jag skulle vara nära på att dö och försökte wiggla sista och klara det. Det var en save om någonting. Jävlar vilken save det var. Exakt, nu är vi vid Peach Castle.
Han ska plocka mig. Boarding the airship. Jag älskar ju airshipet alltid kommer tillbaka. Och det är från Super Mario Bros 3. Mitt favoritspel. Så det känns alltid så jävla nice att höra den här låten. För det är fortfarande det här samma låt från Super Mario Bros 3. Och det är fortfarande airship. Och det är alltid en sån här aesthetic liksom. Jag älskar det. Jävlar. Här kunde jag duckat. Varför skulle han ta bort sin hand och sen lägga den på fel ställe? Jag står här. Ducka! Nice. Jag inte ser någonting. Ja, det där kanske inte är så bra. Man tillbaka eller? Ja, det är han. Oh, där ska han slå istället. Oh my god. Slå inte sönder mina grejer. Jävlar. Det finns kraft i den där handen. Åh, där hade jag typ inte kunnat flyga över. Vänta, är det jag som väljer vad han ska slå? Oh my god, då kanske jag borde stå här istället bara. Nähä! Ja, det blir lite svårare att ta den här nu. Checkpoint! Varför är vi inte på airshipet? Jag tror vi kommer på här strax. Ja, nu va? Ja, exakt. Så nu åker vi på airshipet. Och de där jävlarna alltså. Kommer ni ihåg de där från Mario 3 eller? Fy fan. Vänta, är det här en sån här? Oh my god, det är en som man faktiskt styr. Vad mycket mer smooth controller den här har. Man kan faktiskt röra typ exakt hur man vill. Det kunde man inte i Wii-versionen. Då får vi här en acorn suit igen. Okej. Okay. Vad gör jag? Fan. Jag fick så panik så att jag styrde inte kontrollen. För jag tänkte att nu måste jag ta det lugnt och inte styra kontrollen. Och då höll jag den bara i fel riktning. Egentligen. Fan, vi är uppe i 24 redan. Det är lite segt alltså. Någonting finns där. Någonting finns här med. Ja, exakt, det är en sån. Okej, vi åker förbi. Nej! Jag kunde inte göra någonting mot den där. Wow! Shit, den här banan var ändå lite... inte svår, mer unpredictable. Just. De beter sig exakt likadant som de gjorde förut. Lika störande alltså. Just när de kollar upp, det är bara då man kan slå ihjäl dem. Hur lång är den här banan? Nu ska vi skjuta upp oss, tror jag. Ja, exakt. Jag var säker på den. Så vi skulle egentligen ha rullat hjulet nu. Men eftersom vi fick den där grejen så är det nice. Okej. Okay. Wow! Okej. Okay. Eller? Jaha, jag ska bara gå upp och slå honom. Jag trodde jag skulle använda dem där. Någonting. Ah! Ja, vänta, det var två stycken, va? Eller? Jag tog skada en gång. Jag tror det var två. Nej! Fan. Jag kastar en sån jävel. Bryr mig inte om det. Nej, vad fan gör han?
det. Och de spränger också. Jag slår då. What? Vänta, kan jag hoppa upp på den här? Ja, det kan. Nej, men skojar du med, eller? Att han kastar bomber är jobbigt. Han får sluta kasta bomber. Det är för fan elakt det. Okej, så jag borde bara kasta bort dem här. Kan jag hoppa på honom där? Jag kanske kan det. Jag vet inte riktigt. Alltså, skojar du med, eller? Oj, nu råkar jag klicka två gånger, tror jag. Ja. Oh, jag såg inte ens att jag höll den. Oh my god. Okej, så nästa gång jag dör ska jag inte klicka så. Bort med den. Nej! Käft med dig. Vad fan. Den sköt bort den. Nej, men var du... Det var ingenting kvar. Det var ingenting kvar. Ja, jag vill posta till Mioverse. Fan. Another time, I guess. En annan tid kan jag posta till Mioverse. Även fast jag har lagt ner alla server. Då är det dags att spinna hjulet då. Så vi tar och spinner. Please, någonting vettigt. Ta en promenad. Det var tur att det inte blev klättra på en lyktstolpe. För det är en av era idéer. Ja, ja, då ska vi ta en promenad då. Bara ut och går en promenad, va? Det är så jävla weird bara för att jag satt och redigerade den här videon. Jag redigerade klart den. Och så var det bara en sak kvar som var tvungen att vara med i videon. Och det är gå en promenad. Så jag bara, okej. Okay. I vanliga fall så brukar jag göra klart videon, sätta den på rendering och sen gå ut så att den renderar under tiden. Nu är det så här, okej, för att kunna redigera klart den här videon så måste jag gå ut. Jag måste gå iväg för att redigera klart den. Men nu är jag här. Jag har gått en promenad i alla fall. Okej, okay, jag är ganska säker på att jag har fått en bomb på mig nu så vi kan kryssa den med. Har jag fortfarande dött av en koopa? Det är typ svårt att tro. Oh, jag kunde slå den där. Oh my god, vad mycket lättare det hade varit om jag bara gjorde det då. Ja, ah, okej. Okay. Ett misstag bara. Nu faller vi ner till resten av banan, I guess. Ja, på airshipet. Eller? Oh my god. Akta dig! Akta dig! Okej. Oh! Så den handen slår sönder skeppet. Vad fan. Ja, jag vill posta det till Miiverse. Och då sprängs den där. Alla dog. Det är ett Nintendo-spel. Och Mario bara, yeah! Yes! Alla dog. Det är han stolt över. Nu är det sista spurten här, nu jävlar. Det känns som att den sista delen har gått mycket, mycket snabbare än första delen. Det känns som att vi satt i typ en timme och nästan inte gjorde någonting. Och nu känns det som att vi har kommit jävla långt bara på den sista, ja, 40 minuterna. Det är fortfarande en chans att det kan ta 20 minuter här. Nu är vi, för det är fortfarande fler banor. Vi ser det, det är typ tre banor kvar. Och där är Peach. Och det här ska ju obviously vara de svåraste banorna i hela spelet. Så det är fortfarande en chans att vi inte kommer klara det. Vi kör på, va? Vänta! Den här låten! Den fortsatte till det här spelet. Varför kommer den inte med i Mario Maker? Det är för att det här temat finns inte. Det här temat är inte bara castle-tema. Det här är typ så här lava-grej. Den här låten är nice, ja. Ha! Eller ska att den kommer in här. Lättare banorna. Oh my god. Jag vill inte ta skada ens. För att då måste jag göra grejer. Bort med er. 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 Någonting speciellt kommer hända med den här. Ja, det där speciellt hände. Att den åker ner i lavan.
Wait. Och så eftersom det är Peach Castle så är det... alltså, Peach's Castle-låten från Super Mario 64. Fast en remix som är understöd. Dun, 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 dun. Ja, coolt. Fan, vad mycket sån här. Nej, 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 nej. Nej, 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 säger jag. Jag åter den i lagen. Okej. Okay. Nej, nej. Okej, okay. Vinn nu bara. 34 misstag. Åh, oh, dang. Då är det näst sista banan nu då. Nu är det exakt samma banan som innan typ. Åh, oh, nej, det är en sån här... i det andra spelet var det här den jag gillade minst. Oj. Där. Hej alla minigumbas, de är tillbaks. De är så gulliga dock. To be fair. Oj, gasen kommer också. Det kanske är bra att ta hand om de här då. Nej, visste att det skulle hända. Här är Rex, eller vad han nu heter. Jävlar, hur ser han ut? En minigumba. Jajamensje. Lille gumba jävel. Bort med det, bort. Den här är ju mer, alltså den här är ju på tid liksom. Den där är för farlig, den där är för fan inte Rex. Rex är ju, den ser ut typ som Rex där, men... nej, det går inte att få ner honom. Ja, nu kommer de här. De är så små. Nej, de landar på mig. De skadar inte rakt av. Jag tar de här. Bara mosa. Eller den kanske dör dem. Nice. Okej, okay, jag vill inte trycka på den här. Jag tar det heller lugnt bara, vi trycker inte på den. Nej, vad gör du där? Lilla gumba jävel. Är du ute efter mina? Nej! Bort! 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 Wow! Wow! Och du, ni bara sprang in i honom alltså och överlevde. Fair! Fair! Nej, igen! Precis i slutet. 37 ran. Okej, okay, vi har klarat den i alla fall. Det är lugnt. Vi hade några setbacks, men vi klarar den i alla fall. Vi fick faktiskt gumbas på oss. Men skadades vi av gumbas? Ah, jag är inte säker. Jag tror inte det. Rising tides of lava. Ska vi typ snurra på den här, va? Wow. Nice. Sluta dansa, jävla Koopa jävla. Wow, okej. Okay. Jävla hacke, den åker upp och ner lavan. Det är som att det borde vara någonting nu. Var ingenting nu. Ja, oh, att snurra på den här kommer ju att den ändå åker upp, ja. Oh my god! Jag visste inte ens om man kunde stå på dem. Det där var livsfarligt. Ha. Okej, okay, den kommer hålla sig ovanför. Japp.
Oh my god, vad vill de att vi ska göra här egentligen? Nej! Aj! Oh my god, det där var ju för fan så... Oj, just det, jag tog en skada så. Okej, men nu är banan klar, va? Yes! Okej, nu är det nog bara Bowser kvar, då. Vänta, var det ljudet förut? Ah, Toad. Det där var ju Super Mario Bros 1-ljudet. We're all rooting for you! Tack så mycket. Denna gången var det faktiskt bra, I guess. Peach Castle, Red Hot Elevator Ride. Så jag tror inte det är sista banan. Jag kollar inte på cheat-sheetet, så... Så får vi bara se vad som händer. Oh my god, det där vill jag helst ha, men jag vågar inte ta det innan lavan kommer. Oh my god, jag trodde det där var en grej man kunde ta. Okej, det får ju bara vara en enda grej på den här. Det är mig, I guess. Ta bort med er, för coins. Ta bort med er, Goombas. Jag vill ta den coin direkt sett. Ge mig. Jag guess jag får lika gärna ta honom. Men hallå, vad ni är jobbiga! Shit, jag dör ju typ! Att röra hela den här jävla gamepaden är fan game-changing. Ja, jag kan hoppa och ta den utan att... Oh my god, nej, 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 nej! Nej, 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 okej! Okej, det här är bra, det här är bra. Nu är vi back on track. Åh, vi är inte back on track nu. Det här är inte alls bra. Ta den. Ta den inte. Okej, bort mig. Här kanske vi behöver klicka på den här då. Okej, det verkar inte som vi behöver det faktiskt. Aj, nej! Åh, jag råkar klicka två gånger. Crap. Ja, vi har en till sån här. Det är bra. Okej, så nu är vi definitivt över. Så nästa ska vi inte klicka på. Nej, men! Okej, ja. Där klickar jag inte då. Vilken jävla ride. Bort. Nähä. Missar vi den coin i alla fall, det är bra. Vi missar inte den här jäveln. Bort med den. Och vi missar inte den här jäveln. Bort med den. Vi missar inte den här jäveln. Bort med den. Okej, jag kan komma upp här. Jag hoppas ett rum innan. Ett rum innan. En checkpoint. Någonting. Ja, banan är klar. Okej, vi kommer bara upp på slottet nu då. Jag gillar den här sekvensen av banan mycket, mycket bättre än vad jag gjorde Wii-varianten. Alltså, jag tycker det här spelet är mycket, mycket bättre än Wii-varianten. Alltså, inte bara lite. Alltså, allting storymässigt, att det är så här saker emellan, liksom, när man får se slottet fördärvas under tiden, att det är storymässigt utdraget överallt. Och, liksom, att vi får gå upp i slottet på det här sättet. Jag tycker det är ascool. Mycket, mycket bättre än Wii-versionen. Definitivt. Väldigt mycket bättre gjort bara. Vad fan, en bubbla typ? Okej, så jag har lärt mig att det är så jag ska göra. Nej, okej. Den gången ska man inte... Ah! Vad fan gör han? Är han dum i huvudet? Så där kan jag... Så där kan jag ju tala på. Jag gissar på att det där räknas åt. Åh, vi ska ju för fan rulla hjulet. Det är dags att rulla hjulet. Let's go. Då får vi se vad vi får. Bingo-bricka. Eller dricken hela X-gamer. Bingo-bricka, okej. Okay. Ja, då får vi kryssa den då. Alltså av allting som är på rulllistan så har vi faktiskt fått väldigt milda grejer.
Jämfört med första avsnittet av det här där vi var tvungna att köra typ hur länge som helst. Så den vill alltid vara typ framför. Det är därför den... Att jag åkte förbi den var liksom aldrig meningen typ. Jaha. Ja, det är det som är grejen. Han kan ju aldrig dö, I guess. Oh my god, det där var läskigt. Den gick sönder. Nej. Han är dum i huvudet. Han är dum i... Han är dum i huvudet. Det kommer gå snabbt att förlora liv på den här. Oj, lava. Nice. Wow! Putter upp mig. Hallå, nu får du ge dig. Wow! Okej, det där var ett ganska bra ställe att vara på. Nice. Bra timing, jag har. Okej, här är en dörr. Det borde vara den, eller? Är det här sista bossen? Det ser verkligen ut som det. Vänta! Här har vi den. Den är mycket bättre. Vilken jävla dörr! Sån dörr ska jag skaffa i mitt hem när jag flyttar hemifrån. Eller när jag flyttar till hus. Men jag flyttar hemifrån. Eller det blir ju flyttar hemifrån, men det låter som att det är försvunnet. Easy peasy. Hej Bowser. Ska du dö på exakt samma sätt som du alltid gjort eller? Kan jag dö med de här? Kanske jag kan. Det går ju Mario Maker. Borde väl typ gå här eller? Det går! Det kan inte vara sista. Det kan inte vara sista. Vi kan garantera att det inte var sista. Det är det inte. Det kan inte gå att döra den sista bossen med bara L. Där han kommer komma upp. Den. Ja, exakt. Och så kommer vi få den här sekvensen igen, säger. Jag hoppas inte på samma sekvens. Att han blir A-stor och så bara får vi springa från honom. Det var en cool sekvens i Wii. Jag hade inte velat se det igen. Det här tycker jag är skitcoolt dock. Att de har lagt så här scen grejer liksom på det. Att nu liksom springer vi på slottsväggarna liksom. Så kan vi se Peach där borta gråta. Och må skit dåligt och sånt liksom. Men nu är hon asglad så. Så det är nice. Men nu kommer Bowser komma och bara. Oh my god. Wow. Hon får den se. Han är ganska stor nu. Hela kontrollen vibrerar ju. Jag har lite sådana här. Varsågod. Ja, oh, vänta. Ska jag ta honom eller? Ah! Okej. Okay. Oh my god! Det där är inget bra. Inget bra. Okej. Okay. Kan jag döda honom med bara sån här alltså? För han ser ut att dö när jag skjuter. Varför har han förlorat sin sån där grej då? Oh my god, hur dog jag inte där? Eller har det gjort jag? Okej. Det där är ju sjukt. Jag kan ju typ inte ens springa i kapp på någon alltså. Okej, bara en gång till då. Den är alltid över. Nu kan jag inte skjuta honom ens. Det är lite synd. Men behövde jag det? Jag vet inte om det ens gjorde någon skillnad. Oh, shit, akta mig! Okej.
Let's go! Nej! Han slog bort mig från den. Vilken jävel. Det där är elakt. Nej. Oh my god. Där kunde jag inte göra någonting. Jag var fast i hörnet. Kom igen. Slå ner. Nämä! Jag var inte ens på, fan. Nej! Ta det. Jag väntar. Nu jävlar är du död. Den jävla rösten alltså. Det är som att liksom... Som att micken klarar inte av det. Liksom. Let's go. Oh my god. 1 minut innan 2 timmar. Om cutscenen kommer för credits innan 2 timmar, då får ni inte kryssa 2 timmars speltid. Det är 30 sekunder kvar. Skynda dig, Peach! Ge mig en puss! Ge mig en puss! Ja, 51, 52, 53, 54. Ja, din cutscene här. Ja, men då kommer vi lugnt kunna kryssa den. Där får vi kryssa den. 2 timmar spel till det. Och 40 misstag! Shit! Fast jag har fortfarande inte mer än ett bingo. Holy crap. Det är pinsamt nästan. Så många rutor kryssade och ändå inte 2 bingo ens. Hur fan ska han få plats på det skeppet? Vad fan är det där? Alla iggisar liksom. Som jag inte fightades mot. Fightades mot en av dem. Mario rädda dagen igen. Oh yeah. Alla dog i slutet. Och där kom credits. Jag fick alltså en bingo. Bara en enda bingo. Men ja, där är vi klara med den här serien praktiskt taget. Jag kommer inte hinna med Mario Maker 2 på 4 dagar som det är från den här punkten. Och från er punkt så är det säkert en dag eller någonting kvar till Wonder. Så det kommer vara lite segt. Och jag har faktiskt en sak planerad som jag är tvungen att gå på exakt när Wonder släpps. Så jag är inte helt säker på om den videon kan komma ut samma dag. Det kommer nog ta lite stund att redigera den också. Men så fort jag kan så kommer Wonder komma ut. Och i Wonder så kommer vi köra bingo också. Men vi kommer köra alla banor. I alla fall, tack så mycket för att ni kollat. Och så hörs vi i nästa video. Ha det så bra. Och hej då.